Hej och välkommen till musikskolan.se och celloavdelningen. Jag heter Britta Svanholm Manjett. Idag ska det handla om hur man håller cellon och jag ska visa hur jag brukar göra. Sätt dig på en stol ganska långt ut på kanten och för cellon in mellan benen. Den ska vila emot bröstet och emot det vänstra knät. Det ska kännas skönt och avslappnat. Cellon ska vila just mot kroppen, lite lätt lutad, och du ska kunna hålla den med bara knät och bröstet. Det är också viktigt att tänka på att ha en bra hållning när man spelar cello. Du kan tänka dig att det är någon som drar dig lite lätt i håret för att få en rak och snygg hållning. Handen, den vänstra, den ska inte hålla fast cellon utan den ska kunna röra sig fritt upp och ner över den här svarta delen som heter greppbrädan. Och den högra handen som du håller din stråke med, den ska också ha fritt rörelseutrymme både på höger och vänster sida.